Okay, first of all, congratulations to both of you for a very emotional, warm and very touching film. Thank you. And I'll start with you, Kjell-Åke. The film, Med äger ingen, is based on Åsa Linderborg's praise book with the same name. I mean, it must have been both a challenge, but also, well, of course, an advantage to take on such a project. What actually inspired you to make the movie? As I said in the beginning, I fell in love with the whole story, the situation, the local, the whole history of the book. And the emotional side of it. And did you, as a director, find it challenging or a great responsibility to actually make a movie based on someone else's reality as opposed to fiction? Both, I think. If you love this, I love this story, and because of that, I had to take care of the story. Don't leave these people out in the blue. It was very important for me to create. The book is very good, and we wanted to do a film as good as the book, based on the same emotions. Now, speaking of emotions, Mikael, I mean, you gave a very emotional, touching, but also very strong and authentic portrayal of quite a complex character, Hasse, in the book. I mean, what inspired you to take on the part, and how was the experience? Well... it's getting through in my mind if I could do this in English at all, because it's kind of, my vocabulary is too small in English probably, to describe the process. But to begin with, it was like my fiancé read a book by Åsa Linderborg, and she said, I got to do the part, so I said to myself, well, if she says so, I have to do it. That's a good beginning. I haven't read the book yet. No. I looked through it. And then I called a movie company, Film Lounge, that produced the movie, right? Yes. I'm right, yes. So far. I think and then they said, Kjell-Åke was contracted or talked to do the directing. And that felt nice to me, because we previously did a movie which was called... Somewhere... Yeah. Yes, somewhere else. Somewhere else. And so it was like, I said, I want to do it. The reason is like, oh shit, this is really difficult in English. It's like this. I'm gonna turn to Swedish actually. Roller kommer till en skådespelare, så här tror jag det förhåller sig. Ung, arg, reaktiv, impulsiv ung man. Jag fick rollerna när jag var just det. Och sen hängde de rollerna med mig en bit längre än jag hade förväntat mig. När jag inte längre var där. Jag hade gått vidare lite med mitt persona. Och sen går det där så här. Och sen nu har jag en period i livet där jag njuter av, det är ett erfarenhetsyrke, skådespeleriet. Där jag njuter av att finna att jag får roller som... Jag känner mig totalt hemma i. Det är som att ta på sig en gammal skinnpaj liksom. Jag vet hur jag ska göra dem, jag vet vad jag ska berätta, jag vet att jag har erfarenheten att göra det. Jag kan hålla ett glas med vatten i och låtsas att det är vodka. Jag behöver inte skaka på handen, alla fattar att det är en alkis som håller glaset. I will repeat this in English after the interview actually. Och det är en njutning att ha den, att känna det. Och sen hoppas jag att det är sant så jag inte fått för mig något bara. Det vore ju förskräckligt om bara jag upplever det så. Jag njöt av att göra den här rollen. Det var en av de lustfylldaste projekt jag varit inblandad i. Vi hade jävligt roligt faktiskt. Det känns lite utifrån, jag tänker också att jag pratat i media bland annat om att du diagnostiserat bipolär och så vidare. Ja. Du har kanske mycket livserfarenhet själv. You're talking about the Swedish disease now, it's nothing. Jag bipolarity. Bipolar. Bipolar is in. Ja, förlåt mig. Ja, nej, men att det då kanske lättare också förankra sig i den här typen av roll. För att du tar med dig det som du har sen innan. Vet inte. Det är väl bra om man har supit en del om man ska spela någon som super. men fanns det något som var en större utmaning i själva rollkaraktären? Eller var det liksom pure pleasure? Ja, det var... pure pleasure comes very easy to me. Men jag spelar min släkts alla män.
Jag porträtterar, alltså för mig vilar filmen på tre ben, min roll också. Alltså det finns det sönderfallet i det peralbinhanska folkhemmet som vi lever i, resten av ruinerna av där människor, alltså staten skulle ta ansvar för individen. Ensamheten, isoleringen, miljonprogrammen. Det handlar om kärleken mellan en far och en dotter. Den handlar om missbruk. De tre benen la jag upp min roll på. Det fanns allt där. Det var ett bra skript och jag har blivit gammal nog att inse det och att kunna vila i det. Liksom. Och jag har gjort med mina erfarenheter på jordklotet. I recently turned 50 actually. Could you believe that? Doesn't show. Men lite utifrån det du nu pratar om, att de tre benen som filmen ändå representerar, jag tänker att filmen nu ska visas på Stockholm Filmfestival. Är det här viktiga budskapet också förmedla i dagens, så som dagens samhälle ser ut, även om det porträtterar 70-talet? Oh ja. Ja, det är samma, alltså det samhälle vi lever i idag är minst lika komplicerat som på 70-talet, mer komplicerat, det är värre. Ja. Jag har ett extremt klassamhälle som är mycket, mycket hårdare och tuffare idag än det var på 70-talet. En mycket hårdare utslagning. Vi har en rasism, vi lever i ett samhälle som är förjävligt uppriktigt sagt. Ytans tidevarv. Ja, och vi har ingen, det finns ingen ideologi heller. Det är det som är så tragiskt, mitt i alltihop. Ingen vill något. Nej, ingen vill något, och alla ska ligga så jävla nära mitten man kan. Därför tycker jag att 70-talet var på ett sätt ganska inspirerande mitt i alltihop. Det var mycket enklare ändå. Men missbruket, hela den här problematiken med klassamhället, den är minst lika aktuell. Så om man tänker på vad publiken idag när de går och ser filmen, är det något budskap som jag hoppas att de får med sig om man då utgår från det vi pratar om nu? Nej, men det är det här, att man, alltså solidaritet, att man måste ta in att människor har problem och det finns problem i vårt samhälle. Man ska inte dölja dem bakom några skira vackra fönster, shopping och konsumtion. Det här är en verklighet som många människor lever i idag. Det här samhället ser ut så här, ett hårt jävla skitsamhälle. Och det här är, förhoppningsvis ser man den här filmen så kanske man får med sig det budskapet att det finns ändå saker man ska ta tillvara. Det finns folk som känner på samma sätt och du kan ta med den här problematiken från vår film och kanske också få en viss insikt om ditt eget liv och andras liv. Boken porträtterar då den fikoslösa kärleken mellan en far och hans dotter och också de olika problemen som Hasse har både med alkoholism och sin sociala ställning. Hur mycket filmen är löst baserad på boken? Vad har ni valt att belysa? Alltså, filmen får ju stå för sig själv, boken står för sig. Det är två helt olika media. Och när man gör en film baserad på en bok på det sättet så måste jag ju ta bort någonting. Jag har 1,5-2 timmar på mig, det är vad jag måste koncentrera mig på. Och de 2 timmar vi har på oss har jag bestämt mig för att den historien som jag vill berätta, det handlar främst om pappan och dotterns liv tillsammans. Naturligtvis då i det här samhället och arbetarklass och så vidare, men där ligger vårt fokus. Jag tror också att det var det som grep så många människor som har sett läst boken. Den här villkorslösa kärlekshistorien som slutar som den gör. Och sen får man med det andra, men vi har tagit bort ganska många karaktärer. Där ligger vårt fokus. Och om en fråga till er båda, om ni bara skulle summera känslan eller bilden eller vad filmen handlar om, vad man vill efterlämna för intryck? Jag skulle vilja, alltså när det är viktiga filmer som tar upp viktiga spörsmål så tycker jag man ska påstå så lite som möjligt och inte underskatta publiken. Alla kan nog, var man än kommer ifrån i samhället så finns det en Hasse, det finns en liten flicka, det finns en samhällsstruktur, det finns en social struktur. Alla kan nog relatera till den här filmen. Om man inte påstår för mycket i filmen så att man bara blir betraktare. Utan att vi lämnar en del kort öppna för att man ska känna någonting. Och jag hoppas att det blir en film som folk känner någonting inför. Det behöver man nödvändigtvis inte sätta ord på. Utan känslan kan vara bara något som kommer över en. Och så får man, att de får något med sig liksom. De kanske tänker, jag menar, jag vill att de ska tänka lite på sina egna liv, helt enkelt. Nej, men jag tycker det är jättebra.
det du säger. Och det är precis vad jag också tycker. Att det är en viktig film utifrån den aspekten att vi tror på den publik som ska se den här filmen. Mm. Vi tror att de kan ta till sig den här historien. Det är så jävla lätt idag att bara slänga ut en massa skit. Det här är en historia som faktiskt förlitar sig på sin publik. Mm. Det är inte alla som gör det här faktiskt. Jag har en otrolig tilltro till mänskligheten och publiken. De kan faktiskt ta till sig det utan man behöver skriva dem på näsan. Fattar man inte det här så har vi inte mycket kvar. Då kan vi packa ihop. Packar vi lådan. Då packar vi lådan. Hur skit i det här. Men jag vill i alla fall tacka både på mina egna vägar men också på filmfestivalen vägar för en fantastisk film och en väldigt viktig film. Tack så mycket. Vad roligt att höra.